Mycket välkomna till en hockeytisdag i Oskarshamn. Och vi säger också välkomna till det som är runt omkring. Det är nämligen SHL Pride Week den här veckan. Och temat är en av oss, så självklart vill alla vara med. Medans Oskarshamn besegrade Färjestad, då är vi igång. Det här kan bli en spelvändning. Det är faktiskt 3-2, 4-2. Lang av pucken. Passningen är bra. Skottet täcks. Oj, vilken räddning, Tim Juel! Andra läget. Hur hinner Karl med? Är det John Dahlström? Och var är pucken? Armalis gör en sväng om. Vänder, vrider kroppen in och ut. Och till slut får han tag på den. Het ut i första. Lang vinner tillbaks den. Lang mot! Tim Juel. Han ligger ner och räddar också det här avslutet. Skyfflar iväg, Råhoma först på den. Och så brister i kommunikationen, då kommer kontringen. Och det är Somela! Somela! Gör som Somela alltid gör! Att i Somela är nästan omänsklig! Östman, passningen är bra. Alltså hade med sig fort och passning i nästa. Och titta vilket Leksandsspel! Och Kalle Östman gör ju som Kalle Östman brukar göra denna vintern. Han knäpper dit den. Karlqvist. Karlqvist, Somela! Karlqvist i mål! De spelar fram tillbaka. Får Armalis att hamna på skithalvorna. Här kommer läge. Och det är mål! Och vilket solonummer! Och Powell! Miles Powell får Döderhultarna att dansa. Det är Kroj som är på väg att hamna illa till. Bara sekunder kvar. Och titta här! Nu skänker Leksand matchen till Oskarshamn! Man bjuder bort pucken! Och sen är det Somela! Somela! Och kör vi med straff så är det straff. För här kommer Oksanen! Oskarshamns dundersuccé fortsätter! I BG Hockey Center. Och sagan kring Oskarshamn, den bara går vidare. Nu är man topp 6.